I år, mina damer och herrar, så är det friluftslivets år. Det är en satsning som Naturvårdsverket gör tillsammans med intresseorganisationerna för friluftslivet. Och det är ju en händelse som ser ut som en tanke att det inträffar precis i år när corona har fört upp friluftslivet på allas agendor. Men det är faktiskt en slump. Det här var planerat sedan länge, så det är, att det inträffade just i år är bara en lycklig slump som sagt. Men även om det är fler som har hittat ut i naturen tack vare corona och tack vare friluftslivets år, så är det fortfarande en ganska homogen grupp som vi ser i friluftslivet. Varför är det egentligen så och spelar det egentligen någon roll? Det ska vi ägna oss åt en stund nu tillsammans med Alice Bergholt som är ansvarig för projektutveckling på Parasportförbundet och också ledamot i paraplyorganisationen Svenskt Friluftsliv. Välkommen hit Alice. Tack Kajsa, tack snälla för att jag får vara med här idag. Och så har vi med oss Ahmed Al-Kassam som är påverkansansvarig på friluftsrömmen som jag har här i soffan med mig faktiskt. Men om vi börjar med det här påståendet som vi ofta hör att friluftslivet bara är till för vissa ganska privilegierade grupper. Stämmer det ens, Alice Bergholtz? Friluftslivet är till för alla. Vi ska alla ha samma rätt till vår gemensamma natur. Men så ser det tyvärr inte ut. Friluftslivet är som störst bland de grupperna som till exempel har vuxit upp i föreningsvana familjer. De som har väldigt god ekonomi eller de som har full funktionsförmåga i kroppen. Och det finns direkta hinder för vissa grupper att ta del av friluftslivet. Det kan till exempel vara fysiska hinder, det kan vara brist på tillgänglig information, det kan vara brist av ekonomiska resurser eller helt andra orsaker som sätter stopp. Men jag tänker så här, spelar det någon roll då egentligen? Alltså, alla kan ju inte gilla allt, tänker jag. Nej, men det är superviktigt. För friluftslivet ger oss en massa olika styrkor. Dels så får vi ett socialt sammanhang där vi känner delaktighet och att vi är med och påverkar vårt närsamhälle. Det ger oss också ett sätt att vistas i naturen som ger liksom goda effekter på vår fysiska och psykiska hälsa. I naturen får vi uppleva nya saker, vi får testa våra gränser, vi får utvecklas och vi kan ladda våra batterier. Men det är helt enkelt så att alla de här stora härliga tillgångarna, de måste ju finnas på lika villkor. Så tänk också på att friluftslivet är så brett. Alla ska inte gilla samma sak och göra samma sak som alla andra. Utan friluftslivet för dig kanske är något helt annat än vad det är för mig. Det handlar om att hitta liksom sin egen relation till naturen, oavsett om det är fjällvandring eller om det är att ha typ picknick i en stadspark. Skillnaden är ju när vi blir begränsade i vad vi har utrymme att göra. När vi pratar om mångfald, Alice, så tänker, är det lätt att vi bara tänker på mångfald som handlar om språk och kultur och ursprung och så vidare. Men mångfaldsfrågan är ju bredare än så, eller hur? Precis. Och jag tror att det beror lite på vem du frågar så får du olika svar. För jag själv till exempel, jag jobbar ju med personer med olika funktionsnedsättningar som målgrupp. Så därför tänker jag oftast först på funkisperspektivet. Men det kan ju också handla om liksom status, om pengar, om hur van man är vid att vara i naturen eller hur nära man har till naturen. Och det är väl också därför som vi ibland kan tycka det är lite klurigt med mångfalds- och inkluderingsfrågor. För tänk om vi glömmer bort någon. Och jag brukar tänka så här att vi ska alltid sträva efter att ingen ska lämnas utanför. Och varje steg i rätt riktning till det räknas. Så en nyckel är att liksom aldrig tappa det här perspektivet av hur det är att vara ny. Typ, kan jag få tag i information som är tillgängligt utformad? Finns det någon jag kan fråga ifall jag behöver hjälp med någonting? Eller vad händer när jag känner mig lite så osäker i en ny situation? Och de frågorna kan vi som organisation alltid ha med oss i vår verksamhet. Ahmed Al-Kassam, du träffar i ditt jobb som påverkansansvarig politiker från alla olika läger. Hur viktig är inkluderingsfrågan för dem skulle du säga? Jo, men inkluderingsfrågan är otroligt viktig för alla delar av politiken egentligen. Och dels så bidrar den till att motverka till exempel polarisering. Men framförallt så visar den ju också hur bra ett samhälle mår. Det blir helt enkelt ett mått för den goda hälsan för demokratin. Alice var inne på tidigare hur viktigt det är för individen, vilken nytta som individen har av friluftslivet. Men skulle du säga att friluftslivet som rörelse också har nytta av en mer heterogen grupp? Att man hittar en mer heterogen grupp där?
samhället tjänar alltid på inkludering, diversifiering och mångfald helt enkelt. Just för att vi kan olika saker, har olika viljor, synsätt och erfarenheter. Det blir en förutsättning för demokratin att vi alla har samma förutsättningar helt enkelt. Och det är ju inte någonting som vi alltid kommer lyckas med, men för oss på Frihetsfrämjandet är det ju en självklarhet. Det blir en rättighetsfråga på individnivå, men det blir också någonting som samhället mår bra av. Alice, du brukar prata om levd och lärd erfarenhet i det här sammanhanget. Vad menar du med det egentligen? Jag menar så här att vi ska alltid ha respekt för att andra bär på erfarenheter som vi själva inte har upplevt. Jag kan ju till exempel inte till fullo förstå hur det är att uppleva de erfarenheterna som du har, Kajsa. Men samtidigt behöver ju den som bär på den här erfarenheten, perspektivet eller historien vara öppen och ödmjuk för att jag kan lära mig. Så att du har levd erfarenhet och jag försöker lära mig om den erfarenheten. Och jag tror att för att kunna förstå den här skillnaden, det är liksom en grundsten för att kunna omsätta det här mångfaldiga tänket i föreningslivet till praktik. Men hur ska man göra det rent konkret, menar du? Ja, men det är lite klurigt, va? Men så här, låt det inte bli för stort och för mastigt, utan att bredda verksamhet och se till att fler känner sig delaktiga i den, det är evolution, det är inte revolution. Det är två väldigt olika saker. Och man kan helt enkelt göra så att man börjar med att fråga och man börjar med att testa. Är det så att du behöver någonting av mig när du ska delta? Kan vi prova att göra på det här sättet? Kan det funka? För det kommer aldrig hända någonting i ren passivitet. Och det jag tänker att jag vill bara lyfta så här till tittarna här är att ta med dig att nästa gång innan du duckar för en tillgänglighets- eller inkluderingsfråga, fråga dig själv, varför duckar jag? För vilka möjligheter stänger vi liksom dörren till? Vi spelar faktiskt alla en roll i huruvida människor känner sig välkomna i den här gemenskapen som friluftslivet kan vara. Ahmed, vad säger du? Vad krävs för att friluftslivet på riktigt ska bli en allemansrätt? Precis som Alice säger så handlar det ju väldigt mycket om att ta fram konkreta åtgärder. Det kan vara till exempel att tillgängliggöra naturen på olika sätt. Om vi tar till exempel infrastruktur för friluftsliv så syftar det till exempel att se till att naturreservat har bänkar med regelbundna avstånd. Till exempel att det är skyltat tydligt på många olika språk. Det finns toaletter och papperskorgar för att begränsa och minska nedskräpningen. Så att vi måste få till de här just för att få göra det enklare för individer som saknar erfarenhet att få ta del av friluftslivet. Tack så hemskt mycket, Ahmed Al-Khassan, påverkansansvarig på Friluftsfrämjandet. Och tack också Alice Bergholz, ansvarig för projektutveckling på Parasportförbundet, för att ni båda var med här i Studio Friluftsliv ikväll.